att förklara fördelar och nackdelar och sedan framföra sin åsikt. Klassen har skrivit texter om att framföra sin åsikt och innan dess förklara fördelar och nackdelar med att köpa nytt eller begagnat. Här är en exempeltext med en genomgång av några olika svårigheter efteråt. Köpa nytt eller begagnat. Det finns både fördelar och nackdelar med att köpa nytt eller begagnat. En fördel med att köpa nya saker är att de är oanvända och fina och de kommer att hålla länge. En annan fördel är att du får garanti. En nackdel med att köpa nytt är att det blir dyrare. En fördel med att köpa gamla begagnade saker är att du behöver inte betala så mycket. Det blir billigare. En nackdel med att köpa begagnat är att sakerna kan vara smutsiga. Andra nackdelar är att du inte kan byta dem och du får inte någon garanti. Jag tycker att man kan köpa på båda sätten. Dyra saker kan man köpa begagnat och billigare saker kan man köpa nytt. Här gjorde några fel på plural och singular när det gäller fördel och nackdel. En fördel är att det är billigare. Eftersom det är en så är det singular. En singular. En nackdel är att det är dyrare. Men när det är plural så heter det fördelar. Fördelar. Nackdelar. Det finns både som betyder plural, flera. Fördelar och nackdelar med att köpa begagnat. Så, en fördel, två fördelar. En nackdel, två nackdelar. Jag tycker att man kan köpa på båda sätten. Alltså både begagnat och nytt. Och här har vi en skillnad på orden både och båda. Båda betyder med ett annat ord bägge. Och det är när det är två tillsammans. Oftast ett substantiv efter. Till exempel, jag tycker båda tröjorna är fina. Jag tycker båda tröjorna. Då har vi båda och här kommer substantiv. Du kan också säga jag tycker bägge tröjorna är fina. Samma sak. När du använder både så har du oftast ett och mellan förslagen eller mellan alternativen. Till exempel, jag tycker både begagnat och nytt är bra. Du har ett förslag där, du har ett förslag där, ett alternativ där, ett alternativ där. Då använder du ordet både. Du har ett och emellan. Några behöver träna på adjektiven och deras form. Ny, nya, nytt. Adjektiv. Man säger en ny soffa eftersom det är en soffa. Man säger ett nytt bord eftersom det är ett bord. Man säger två nya soffor. Eftersom det är plural. Så, när det är en ord så blir det ny.
När det är ett ord blir det nytt. När det är plural så blir det nya. Ordet att begagna är ett verb och det betyder samma som att använda. Och av ett verb kan man göra ett adjektiv och då kallas det för perfekt particip. Så man säger en begagnad soffa. Man får ett D i begagnad. Man säger ett begagnat bord. Man får T i begagnat. T. När det är en ord blir det alltså D. Man säger två begagnade soffor. Man får DE när det är plural. Och man får också DE när det är bestämd form. Den begagnade soffan. Det här kallas alltså perfekt particip. Och det är verbets adjektivform. När adjektivet eller perfekt participet hör till ett annat verb, till exempel köpa. Ska man köpa nytt eller begagnat? Då är det alltid T på ordet. Jag tycker om att köpa nytt. Jag tycker om att köpa nytt. Nytt hör till köpa. Det är T på ordet. Jag tycker om att köpa begagnat. Jag tycker om att köpa begagnat. Begagnat hör till köpa. Det är T på ordet. Men jag köper många begagnade möbler. Då hör ordet begagnade till möbler. Då är det perfekt particip. Och just på begagnade så är det DE när det är plural. Jag köpte en ny soffa igår. Här har vi ny som hör till soffa. Och ny är alltså ett adjektiv. Några av er behöver träna på bisats med att. En fördel med att köpa nytt är att det kostar mindre. Här har vi två att. Här har vi att, här har vi att. Men det här att, det hör till verbet. Det blir infinitiv form. Här har vi bisats att. Och efter bisats att så måste det komma ett substantiv och sen verb. En nackdel med att köpa begagnat är att du inte får garanti. Här har vi också två att, men det här att är också infinitiv. Och här har vi att som i bisats. Och efter att i bisats kommer subjekt och sedan kommer verb. Men om det är ett adverb, till exempel inte, så kommer det före första verbet. Subjekt, verb, men du har inte och då kommer det före första verbet. Några behöver lära sig skillnaden på gammal,
gamla och gammalt. Det här är ett adjektiv. Här är några exempel. Man säger en gammal soffa eftersom det är en soffa. Ett en-ord. Man säger ett gammalt bord eftersom det är ett bord. Ett ett-ord. Ett gammalt. Man säger två gamla soffor eftersom det är plural. Soffor. Så blir det a på adjektivet. Vi behöver också träna på skillnaden mellan jag tycker att, jag tycker om att, jag tycker om. Jag tycker att är en åsikt och det här är en bisatsinledare. Det kommer en bisats här. Och när det är en bisats så måste det vara subjekt, verb. Exempel. Jag tycker att soffan är fin. Här har vi subjekt och verb. Ett exempel till. Jag tycker att du ska åka till mormor. Vi har subjekt, verb 1, verb 2. Jag tycker om att. Jag tycker om att. När man säger den meningen så kommer det ett verb. Cykla är ett verb. Jag tycker om att cykla. Det blir infinitivformen. Ett exempel till. Han tycker om att köra bil. Att köra. Att. Verb. När man säger jag tycker om så kommer det ett substantiv eller pronomen efter. Till exempel, jag tycker om dig. Ett annat exempel. Hon tycker om godis. Godis är substantiv. Dig är pronomen.